Meddelande. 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 Läkare. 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 Stolthet. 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 Stå. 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 Räkna. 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 Anka. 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 Bakåt. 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 Nacke. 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 Våt. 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 Byxor. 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 Meddelande. Meddelande. Läkare. Läkare. Stolthet. Stolthet. Stå. Stå. Räkna. Räkna. Anka. Anka. Bakåt. Bakåt. Nacke. Nacke. Våt. Våt. Byxor. Byxor. Gym. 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 Moster. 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 Kläder. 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 Armbåge. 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 Armbåge.
kock, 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 nötkött, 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 nötkött. Galen. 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 Vatten. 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 Hi. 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 Tå. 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 Gym. Gym. Moster. Moster. Kläder. Kläder. Armbåge. Armbåge. Kock. Kock. Nötkött. Nötkött. Galen. Galen. Vatten. Vatten. Haj. Haj. Tå. Tå. Sylt. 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 Vita. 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 Farbror. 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 Glädje. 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 Lim. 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 Ursäkt. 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 Både. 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 Dö. Dö. Dö.
dö, lärare, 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 älskling, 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 sylt, sylt, vita, vita, farbror, farbror, glädje, glädje, lim, lim, ursäkt, ursäkt, både, både, dö, dö, lärare, lärare, älskling, älskling, bröd, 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 hitta, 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 varm, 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 svag, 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 bok, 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 rösta, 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 säga, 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 rök, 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 peppar, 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 studie, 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 bröd, bröd, hitta, hitta, varm, varm,
svag, svag, bok, bok, rösta, rösta, säga, säga, rök, rök, peppar, peppar, studie, studie, ris, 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 flygplan, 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 färsk, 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 brun, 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 sjunga, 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 socker, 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 inbjudan, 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 blåsa, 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 tjock, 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 kropp, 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 ris, ris, flygplan, flygplan, färsk, färsk, brun, brun, sjunga, sjunga, socker, socker, inbjudan, inbjudan, blåsa, blåsa, tjock, tjock, kropp, kropp, vilja,
Vilja. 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 Lektion. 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 Behöver. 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 Vänta. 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 Frukost. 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 Tala. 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 Hjälp. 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 Köpa. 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 Öra. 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 B. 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 Vilja. Vilja. Lektion. Lektion. Behöver. Behöver. Vänta. Vänta. Frukost. Frukost. Tala. Tala. Hjälp. Hjälp. Köpa. Köpa. Öra. Öra. B. B. Klar. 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 Fånga. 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 Cykel. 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 Botten. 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 Botten.
Levande. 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 Groda. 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 Resten. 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 Delfin. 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 Igen. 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 Dörr. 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 Klar. Klar. Fånga. Fånga. Cykel. Cykel. Botten. Botten. Levande. Levande. Groda. Groda. Resten. Resten. Delfin. Delfin. Igen. Igen. Dörr. Dörr. Skog. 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 Post. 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 Tand. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Vän. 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 Penna. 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 Spela. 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 Avsluta. Avsluta. Avsluta.
Avsluta. Äta. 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 Elefant. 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 Skog. Skog. Post. Post. Tand. Tand. Känna till. Känna till. Vän. Vän. Penna. Penna. Spela. Spela. Avsluta. Avsluta. Äta. Äta. Elefant. Elefant. Näsa. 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 Svår. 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 Jacka. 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 Hjälte. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Mynt. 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 Chef. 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 Kniv. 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 Näsa. Näsa. Svår. Svår. Jacka. Jacka.
Hjälte. Hjälte. Kolla på. Kolla på. Gifta sig. Gifta sig. Tycka om. Tycka om. Mynt. Mynt. Chef. Chef. Kniv. Kniv. Hög. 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 Tandläkare. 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 Efter. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Flyga. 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 Äpple. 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 Hård. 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 Sälja. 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 Låg. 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 Hög. Hög. Tandläkare. Tandläkare. Efter. Efter. Lära sig. Lära sig. Ring upp. Ring upp. Flyga. Flyga. Äpple. Äpple. Hård. Hård. Sälja. Sälja. Låg. Låg. Skratt.
Skratt. Skratt. Skratt. Punkt. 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 Par. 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 Smörgås. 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 Kontanter. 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 Anlända. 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 Stor. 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 Farfar. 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 Sax. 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 Volleyball. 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 Skratt. Skratt. Punkt. Punkt. Par. Par. Smörgås. Smörgås. Kontanter. Kontanter. Anlända. Anlända. Stor. Stor. Farfar. Farfar. Sax. Sax. Volleyball. Volleyball. Vild. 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 Resa. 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 Mot. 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 Axel. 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 Axel.
Dålig. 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 Göra. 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 Baka. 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 Lång. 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 Sätta. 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 Borsta. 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 Vild. Vild. Resa. Resa. Mot. Mot. Axel. Axel. Dålig. Dålig. Göra. Göra. Baka. Baka. Lång. Lång. Sätta. Sätta. Borsta. Borsta. Skede. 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 Prova. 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 Potatis. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Arg. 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 Studerande. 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 Tur. Tur. Tur.
Tur. Häftigt. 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 Ful. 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 Skede. Skede. Prova. Prova. Potatis. Potatis. Ha sönder. Ha sönder. Arg. Arg. Studerande. Studerande. Tur. Tur. Häftigt. Häftigt. Ful. Ful. Ledsen. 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 Get. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Snabb. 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 Öga. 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 Familj. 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 Steg. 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 Fråga. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kvinna. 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 Ledsen. Ledsen. Get. Get. Ha på sig. Ha på sig.
snabb, snabb, öga, öga, familj, familj, steg, steg, fråga, fråga, ha kvar, ha kvar, kvinna, kvinna, dotter, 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 promenad, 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 fabrik, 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 räv, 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 skära, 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 billig, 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 måltid, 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 blå, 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 misstag, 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 ringa, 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 dotter, dotter, promenad, promenad, fabrik, fabrik, räv, räv, skära, skära, billig, billig, måltid, måltid, blå, blå, misstag, misstag, ringa, ringa, strumpor,
Strumpor. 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 Hoppas. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Falla. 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 Bro. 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 Katt. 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 Dröm. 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 Skicka. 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 Rädsla. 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 Gå. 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 Strumpor. Strumpor. Hoppas. Hoppas. Skaffa sig. Skaffa sig. Falla. Falla. Bro. Bro. Katt. Katt. Dröm. Dröm. Skicka. Skicka. Rädsla. Rädsla. Gå. Gå. Ljuv. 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 Middag. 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 Mun. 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 Hacka. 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 Hacka.
Tärningar. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Sitta. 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 Blod. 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 Torr. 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 Silver. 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 Ljuv. Ljuv. Middag. Middag. Mun. Mun. Hacka. Hacka. Tärningar. Tärningar. Använda sig av. Använda sig av. Sitta. Sitta. Blod. Blod. Torr. Torr. Silver. Silver. Språk. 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 Bomba. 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 Förmögenhet. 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 Träffa. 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 Kort. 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 Golv. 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 Förlåt. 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 Linjal. Linjal. Linjal.
Linjal. Får. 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 Måla. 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 Språk. Språk. Bomba. Bomba. Förmögenhet. Förmögenhet. Träffa. Träffa. Kort. Kort. Golv. Golv. Förlåt. Förlåt. Linjal. Linjal. Får. Får. Måla. Måla. Häst. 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 Gul. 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 Tror. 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 Gruta. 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 Stövlar. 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 Gråta. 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 Besök. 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 Tillsammans. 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 Oroa. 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 Låna. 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 Häst. Häst. Gul. Gul. Tror. Tror.
Gruta. Gruta. Stövlar. Stövlar. Gråta. Gråta. Besök. Besök. Tillsammans. Tillsammans. Oroa. Oroa. Låna. Låna. Plocka. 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 Tvätta. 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 Snabbt. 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 Leende. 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 Polis. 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 Beröm. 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 Hål. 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 Dyr. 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 Ung. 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 Bröst. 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 Plocka. Plocka. Tvätta. Tvätta. Snabbt. Snabbt. Leende. Leende. Polis. Polis. Beröm. Beröm. Hål. Hål. Dyr. Dyr. Ung. Ung. Bröst. Bröst. Jobb.
Jobb. Jobb. Jobb. Innan. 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 Mormor. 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 Stark. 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 Ut. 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 Dansa. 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 Drake. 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 Mygga. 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 Steka. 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 Långsam. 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 Jobb. Jobb. Innan. Innan. Mormor. Mormor. Stark. Stark. Ut. Ut. Dansa. Dansa. Drake. Drake. Mygga. Mygga. Steka. Steka. Långsam. Långsam. Läsa. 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 Lila. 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 Väska. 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 Ön. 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 Ön.
Fot. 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 Tacka. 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 Tidigt. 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 Fotboll. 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 Hungrig. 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 Mänsklig. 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 Läsa. Läsa. Lila. Lila. Väska. Väska. Ön. Ön. Fot. Fot. Tacka. Tacka. Tidigt. Tidigt. Fotboll. Fotboll. Hungrig. Hungrig. Mänsklig. Mänsklig. Skrivbord. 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 Baseball. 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 Kanin. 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 Svart. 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 Växla. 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 Mor. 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 Lära. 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 Sväng. Sväng. Sväng.
Sväng. Orm. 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 Bota. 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 Skrivbord. Skrivbord. Baseball. Baseball. Kanin. Kanin. Svart. Svart. Växla. Växla. Mor. Mor. Lära. Lära. Sväng. Sväng. Orm. Orm. Bota. Bota. Blåsigt. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Fröken. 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 Brandman. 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 Kust. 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 Kyckling. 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 Passera. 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 Jaga. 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 Prata. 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 Blåsigt. Blåsigt. Tvärs över. Tvärs över. Koka upp. Koka upp.
Fröken. Fröken. Brandman. Brandman. Kust. Kust. Kyckling. Kyckling. Passera. Passera. Jaga. Jaga. Prata. Prata. Trädgård. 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 Ner. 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 Håll. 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 Bild. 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 Blomma. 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 Hata. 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 Go. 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 Hud. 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 Klassrum. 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 Bära. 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 Trädgård. Trädgård. Ner. Ner. Håll. Håll. Bild. Bild. Blomma. Blomma. Hata. Hata. Gå. Gå. Hud. Hud. Klassrum. Klassrum. Bära. Bära. Nu.
nu, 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 tryck, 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 tryck. Leva. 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 Ge. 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 Kontrollera. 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 Mode. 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 I. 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 Mage. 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 Vegetabiliska. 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 Tallrik. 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 Nu. Nu. Tryck. Tryck. Leva. Leva. Ge. Ge. Kontrollera. Kontrollera. Mode. Mode. I. I. Mage. Mage. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tallrik. Tallrik. Sköldpadda. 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 Mus. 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 Små. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av.
Gris. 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 Lyssna. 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 Seger. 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 Examen. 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 Dra. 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 Grå. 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 Sköldpadda. Sköldpadda. Mus. Mus. Små. Små. Njut av. Njut av. Gris. Gris. Lyssna. Lyssna. Seger. Seger. Examen. Examen. Dra. Dra. Grå. Grå. Fattig. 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 Bra. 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 Skrika. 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 Följ. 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 Dun. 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 På. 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 Döda. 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 Komma. Komma. Komma.
komma. Lejon. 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 Ton. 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 Fattig. Fattig. Bra. Bra. Skrika. Skrika. Följ. Följ. Dun. Dun. På. På. Döda. Döda. Komma. Komma. Lejon. Lejon. Ton. Ton. Betala. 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 Simma. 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 Dal. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Skjorta. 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 Klocka. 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 Fängelse. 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 Minne. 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 Arm. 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 Suddgummi. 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 Betala. Betala. Simma. Simma. Dal. Dal.
Stanna kvar. Stanna kvar. Skjorta. Skjorta. Klocka. Klocka. Fängelse. Fängelse. Minne. Minne. Arm. Arm. Suddgummi. Suddgummi. Kall. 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 Fläsk. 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 Väder. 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 Se. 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 Björn. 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 Bakom. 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 Enorm. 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 Gaffel. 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 Slips. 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 Sjuk. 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 Kall. Kall. Fläsk. Fläsk. Väder. Väder. Se. Se. Björn. Björn. Bakom. Bakom. Enorm. Enorm. Gaffel. Gaffel. Slips. Slips. Sjuk. Sjuk. Fjäril.
Fjäril. Fjäril. Fjäril. Ensam. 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 Flytta. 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 Gammal. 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 Hund. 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 Vakt. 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 Höger. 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 Stol. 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 Ansikte. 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 Sur. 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 Fjäril. Fjäril. Ensam. Ensam. Flytta. Flytta. Gammal. Gammal. Hund. Hund. Vakt. Vakt. Höger. Höger. Stol. Stol. Ansikte. Ansikte. Sur. Sur. Muskel. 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 Söt. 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 Tillbaka. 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 Tumme. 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 Tumme.
Runt. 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 Godis. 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 Kör. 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 Fisk. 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 Rena. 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 Lätt. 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 Muskel. Muskel. Söt. Söt. Tillbaka. Tillbaka. Tumme. Tumme. Runt. Runt. Godis. Godis. Kör. Kör. Fisk. Fisk. Rena. Rena. Lätt. Lätt. Kjol. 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 Schema. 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 Bära. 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 Ägg. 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 Sjuksköterska. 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 Ben. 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 Växa. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Hoppa. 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 Knä. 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 Kjol. Kjol. Schema. Schema. Bära. Bära. Ägg. Ägg. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Ben. Ben. Växa. Växa. Fylla. Fylla. Hoppa. Hoppa. Knä. Knä. Springa. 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 Läsa. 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 Kärlek. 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 Skriva. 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 Anteckningsbok. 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 Sluta. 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 Av. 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 Grön. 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 Brorsan. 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 Törstig. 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 Springa. Springa. Läsa. Läsa. Kärlek. Kärlek.
Skriva. Skriva. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Sluta. Sluta. Av. Av. Grön. Grön. Brorsan. Brorsan. Törstig. Törstig. Samla. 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 Göra. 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 Bra. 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 Förstå. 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 Sova. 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 Ny. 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 Ha. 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 Mjölk. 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 Mycket. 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 Runda. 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 Samla. Samla. Göra. Göra. Bra. Bra. Förstå. Förstå. Sova. Sova. Ny. Ny. Ha. Ha. Mjölk. Mjölk. Mycket. Mycket. Runda. Runda. Tå.
tå, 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 dryck, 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 dryck. Molning. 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 Smutsig. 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 Äta. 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 Lögn. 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 Myra. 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 Kök. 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 Mat. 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 Skal. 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 Tå. Tå. Dryck. Dryck. Molning. Molning. Smutsig. Smutsig. Äta. Äta. Lögn. Lögn. Myra. Myra. Kök. Kök. Mat. Mat. Skal. Skal.